4, 3, 2, 1. Start 120. Håll höger, krön, vänster 5, 40. Höger 5, 50. Höger 6, till vänster 6 plus. Till höger 5 minus in. Till vänster 6, nu på kort 5 plus över krön, in okej, 200. Line, vänster 5, höger 5, ner 80. Litet krön, håll höger till vänster 4, halv lång, 80. Höger 5 minus, flat, 180. Höger 4 plus, 40. Vänster 5, ny på 4 plus, 60. Litet krön, håll ni ihåg, åt höger, ner 60. Och vänster 2 plus. Till höger 3 plus, ny på något, in exit. I vänster 4, 50. Vänt höger 3, 50. Höger 4, don't. 50 och vänster 2, don't. 80. Håll höger på lite, krön ner 60. Höger 4 minus, don't. Vänster 4 plus, öppnar 60. Vänster 4 plus, kvarts lång 60. Höger 4 minus, vänster 4. Till höger 5 halvlång, ny på 3 plus. Ny på 3 plus. Och vänster 3 minus över krön, öppnar 120 förbi vägskäl. Vänster 3, höger 5, ny på 4, in. Vänster 4 plus. Höger 4 minus, 70. Vänster 5 minus, in okej, 60. Höger 5, ny på 4 minus, don't, 60. Vänster 6, 50. Höger 4, till vänster 4, 100. Krön, vänster 6 plus, 50. Och höger 5, ny på 3 plus, don't, till vänster 2, smalt, plus 80. Höger 4 minus, 80. Sen höger 4, till vänster 4, lång, till höger 3, smalt, 40 och öppen vänster 1, höger 3, öppen vänster 1, 60, aj miljoner, 60, höger 2 minus kvarts lång, don't, 80, höger 4, extra lång, 80, vänster 5, halv lång, ny på 4 plus över krön, 80. Krön, kinks, 300. Höger 4 plus, till vänster 4 minus, krön 40. Och tvärhånål höger här nere, 350. Över små krön, tempo plus. Krön 150. Och höger 6, 400. Vänster 5, halv lång 60. Vänster 5 minus halv lång öppnar 600. Höger 4 plus, längst ner, 250. Break, krön, ner 120, H0 vänster plus, 200. Krön, 250. Höger 5 plus, lång flat, 120. Krön i tidig vänster 5 minus, 300. Höger 4 plus, kvarts lång, in okej, 250. Höger 4 plus, in, 250.
Höger 4, 200. Litet turn 60. Tidig vänster 3 plus. 150. Sen vänster 3 smalt. 100. Vänster 5 halvlång. 150. Easy. Höger 3 över krön. Don't. 150. Krön 180. Krön 60. Kort vänster 5 plus. Till höger 6. 60. Vänster 6. 50. Höger 4 plus över krön. Till vänster 6, 50. Höger 6 över litet krön, 350. Vänster 4 minus, 250. Kort höger 6, 50. Och snabb höger 3 minus, cut. 200 över krön. Bra. Vänster 5 över litet krön, öppna över 70 och ny på 4 plus, don't 50. Höger 6 över krön, ny på något, 120. Sen höger 4 plus, 80. Vänster 5, 180. Krön 80, vänster 5 plus, 150. Krön 300. Litet turn, 180. Break och vänster 2 plus, don't 80. Vänster 3 plus, don't 60. Höger 3, don't 120. Vänster 6 till höger 4 minus, don't. Vänster 5 minus, till höger 3 minus, 250, 3 minus, 250. Litet krön 60, snabb höger 4, 300. Line vänster 5 minus över litet krön, nyper 40 och höger 4 plus, till vänster 3, don't, 50. Höger 5 minus, öppna över krön 40 och höger 1 plus. Höger 1 plus här. Vänster 4 plus, 60. Höger 5 över krön, 80. Höger 6 över krön, 100. Håll vänster krön, höger 5 minus, till vänster 4 minus, öppnar och ny på flat. Till höger 6 över krön, 80. Höger 4 lång, nyper 180. Break, 180 här. Break, kort höger 6, till vänster 1 plus. Vänster 5, 80. Sen vänster 4, 80. Kort vänster 4, don't 60. Höger 4. Halvlång ny på 3 plus. Till vänster 3 plus över krön, don't 60. Vänster 3 plus, don't 60. Höger 5 ny på 4 plus, don't krön 60. Vänster 5 öppna ny på 4 plus vid skylt, don't 150. Krön 180. Höger 5, ny på något. Flat 180. Snabb vänster 4, don't 120. Krön 150. Höger 3 minus, halvlång, ny på något. Don't 50. Vänster 3 plus, öppnar. Och ny på minus 50. Och sen höger 2 plus, don't. Till vänster 5 över krön, ny på något, 100.
Line, krön i vänster 4 plus 40 och höger 5. Ny på 3 minus, don't 60. Vänster 4, don't, ny på något, 120. Kort vänster 5, 80. Höger 6, 150. Vänster 3 plus, don't, 30, 60. Höger 6, 0, 200. 10, 34.